això. Yeah, yeah. Ha. Mitt ekonomiska sinne är lika dåligt som mitt minne. Det förvånar mig inte att de försvann på någon timme. Så fråga mig inte vart alla pengarna gick. Jag brände dem kvickt och följde den där tjänsten jag fick. För pengar är förbrukningsvara, så du kan sluta spara och njuta bara. Hålla käften nu om du ska klaga. Brände hela lönen och det sög kraftigt. Kanske jag är slösaktig, men jag bjöd faktiskt. Där det inte är egoistiskt, det stämmer inte riktigt. Väljer mina vänner framför pengar, för det känns som det är viktigt. Jag jobbar ändå heltid och har mer fri som jag sedan spenderar på mer skit. Så i slutet av månaden så är det likadant. Då har jag blivit pank och glider fram på ruinens kant. Så kan du skänka mig en liten slant eller bara lite grann. Det vore fine man, det vore fine man. Hey, yo, B, har du några pengar jag kan låna eller? 2000 spänn, 2000 spänn. Hey, yo, B, man blir inte förvånad heller. 2000 spänn, 2000 spänn. Aldrig några cash för att komma in på stället. 2000 spänn, 2000 spänn. För det så det gäller, det smäller hela helgen med Fuji, Mandala, Chopelle. Yeah. Jag har 2 lax och sidosatt på banken till hushåll och käk i studion för att klara konkurrensen. Akta mig för kontrollanter när det blir kommunalt. Hoppar över spärden när jag får chansen. Säljer beats, några extra 100 lappar som jag får i handen. Studentliv, inget flis, det är hårt i branschen. Men ingen gråt i halsen, för jag är van att snåla. Håller mig från sms-lån, sånt jag bara dårar. Det blir euroshopper för att hålla priset nere. Röda skyltar där min bästa vän följer blint hit i leder. Tar även cykeln så långt det går. Men den gick sönder förra veckan, det blir springnota på trånga tåg. För stor risk att köpa lotter, vinst eller dig. De säger plötsligt händer det, men inte för mig. Det gäller att spara, inte svårare än så. Jag går ändå lite över nästa månad ändå. Yo, hey, yo, B, har du några pengar jag kan låna eller? 2000 spänn, 2000 spänn. Hey, yo, B, man blir inte förvånad heller. 2000 spänn, 2000 spänn. Aldrig några cash för att komma in på stället. 2000 spänn, 2000 spänn. För det så det gäller, det smäller hela helgen med Fuji, Mandala, Chopelle. 500 lax eller 500 max. Ge mig 6 laxar i min laxask. Men fuck, vill ha 6 miljoner laxar i mitt bankfack. För man jobbar för pengar, men det räcker knappt. Så ge mig bara, se mig svara. Om jag knegar så förklara, tid är pengar. Vill ha timglas som Sahara. Klart man knasar, snuten jagar. Vill inte bevara vanan av pengar på svarta banan de hatar. Snubben från orten, utan pengar på kortet. För maler du ner det, så håller jag mot den. Vaknar varje morgon till hälften död. Så langa en Vasa men inget knäckebröd. Ge mig mynt och sedlar. Ge mig nickel och gling gling. Rik på stim stim, flash och bling bling. Så ge mig något att hoppas på, softa då. Så har du inte en tia, så ge mig 2. Yo, hey, yo, B, har du några pengar jag kan låna eller? 2000 spänn, 2000 spänn. Hey, yo, B, man blir inte förvånad heller. 2000 spänn, 2000 spänn. Aldrig några cash för att komma in på stället. 2000 spänn, 2000 spänn. För det så det gäller, det smäller hela helgen med Fuji, Mandala, Chopelle.